Okej, ska vi förtydliga igen då? Ser du kanske i där? Det är lite långt. Det är lite. Kan göra det närmare. Ni får ursäkta mig att jag skriver log istället för LG. Jag är inte van med det. Men i andra sammanhang så skriver man log. Okej. Vi ska använda den här igen för att räkna. Vi har räknat den förut i del 1 i min genomgång då. Men vi ska räkna en gång till så att ni ser. Den säger så här att jag har 10 upphöjt till x är lika med egentligen är min 1000, y är 1000 där. Då blir det exakt samma att säga så här att min x är lika med log av 1000. Som ni ser där. Och den här kan vi använda hela tiden. Vi kan omvandla den här till basen 10. Så LG skriver jag här nu. 10 upphöjt till 3. När man har gjort den. När man har gjort den. Och den här är det x. Exakt samma som är det när du har gjort det basen. Det är den. Och den som du kommer att få där är det exakt samma som x. Och då har man 3. Eller, vi har konstaterat förut att e log av 10 upphöjt till 1 är lika med 1. Eller log av 10 är 1. Har vi konstaterat förut. Så ni kan använda den som vi har lärt oss, den här. Att om vi har log av x upphöjt till p är det exakt samma som p multiplicerar med log av x. Den. Så om det här är vår pi, vi kan bara lämna den tillbaka där nere. 3 log av 10 är lika med 3. Därför att den här är 1. Kan ni göra på det sättet? Det finns olika sätt att göra. Antingen ni använder det här eller den här. Och ni måste kunna den utantill. Ska vi titta intill den här. Det här tycker jag är mycket lättare att använda de här två. De här två. Så om jag har log. Den här är exakt samma som 10 upphöjt till negativ 2. Och med stankom. Och det är exakt samma att göra så här. Negativ 2. Log av 10 som vi har här. Och vi vet att log av 10 är 1. Så har vi negativ 2. Vad händer då? Jag har en till här. Vad händer då? När det logade. Kom ni ihåg? I min förföra. Oj, var är den nu? Där. För att lösa en ekvation som har x uppe, då har jag använt log. Motsatsen, egentligen motsatsen att lösa log är att använda 10 upphöjt till. 10 upphöjt till. Så om vi tittar på den här nu då. Om jag tar basen till 10 där. 10 log. X är lika med 10 upphöjt till 3. Så har jag log och 10, de tar varandra. Så i den här bemärkelsen så har jag bara x som är kvar där är lika med 1000. Som ni har förstått kanske. Log av 1000 är 3. Därför att 10 upphöjt till 3
är log av t upphöjt till 3 är 3. Och då har vi den som jag har gått igenom innan. Den här två lagar där. Kan vi kan titta. Så den här kan jag få bort genom att använda den här nu då. Som vi har lärt oss. Så har vi log av x upphöjt till 2. Ska visa till er. Den här ser ut som vi hade. Alltså vi har 2 log av x. Den här. Och då kan man exakt samma som log av x upphöjt till 2. Alltså upphöjt till det tvärtom på det här hållet istället. Upphöjt till 2. Den här är p2. Och kanske det är svårt för om man har nyss börjat med den här. Ska bara göra så. Är lika med 3. Och sen, vad jag kan göra är upphöjden till 10. Så har jag 10 log x upphöjt till 2. Hela den här är upphöjd till. Är lika med 10 upphöjd till 3. Ser ni den här nu? Att de tar varandra. Så har jag x upphöjt till 2 istället är lika med 1000. Och då har vi som vanligt roten av 2. Så har vi x är lika med 1000 är exakt samma som 100. Vi ser med 10. Förlåt. Så har vi x är lika med. Vad blir det? 100 är 10. Roten ur 100 är 10. Roten ur 10. Den där kan ni inte. Men om de säger ungefär enligt min miniräknare. Bara detta efter min miniräknare nu då. Roten ur 1000 är... Om det är 2 decimaler, 31,62. Men om de säger att de ska skriva exakt form, det här är exakt form. Som sagt, i er bok så har de tagit bort den här delen. Och den här delen. Och även den här delen. De gick direkt på den här delen. Det här är ett annat sätt att göra. Läs er en bok om ni förstår vad de gör. Men annars, det här är ett annat sätt att göra.